Hej allihopa, idag ska allt prata om något riktigt spännande. Spisar för tragarage, Jacques det kanske inte låter som det mest glamorösa ämnet, men tro mig, det är viktigare än du tror. Att vara rätt spis för ditt tragarage kan göra stor skillnad för både säkerhet och komfort. I den här videon kommer alltså att gå igenom de olika typerna av spisar som finns tillgängliga för tragarage, samt deras för- och nackdelar. Vi kommer också att prata om viktiga faktorer att tänka på när du väljer spis, som storlek, bränsletyp och säkerhetsfunktioner. Så oavsett om du just har byggt ett nytt tragarage eller om du funderar på att uppgradera din befintliga spis, så är den här videon för dig. Sätt dig bekvämt, ta en kopp kaffe och häng med mig när allt dyker i den fascinerande världen av spisar för tragarage. En viktig egenskap hos en långsamförbrännande vedspis för ett tragarage är dess höga effektivitet. Dessa spisar brinner i upp till 6 timmar på en enda laddning ved, vilket ger en jämn och långvarig värme. Detta gör dem idealiska för att hålla ett garage varmt under kalla vintermånader. En annan viktig egenskap är säkerheten. Långsamförbrännande vedspisar är konstruerade med en mängd säkerhetsfunktioner, inklusive en gnistfångare och en automatisk avstängning. Detta gör dem till ett säkert val för användning i ett garage, där brandrisken är hög. Hög effektivitet. Långsamförbrännande vedspisar brinner i upp till 6 timmar på en enda laddning ved, vilket ger en jämn och långvarig värme. Säkerhet. Långsamförbrännande vedspisar är konstruerade med en mängd säkerhetsfunktioner, inklusive en gnistfångare och en automatisk avstängning. Miljövänlighet. Långsamförbrännande vedspisar släpper ut mindre rök och sot än traditionella vedspisar, vilket gör dem till ett mer miljövänligt alternativ. Lagdriftskostnad. Ved är en relativt billig energikälla, vilket gör långsamförbrännande vedspisar till ett kostnadseffektivt sätt att värma ett garage. Hög initialkostnad. Långsamförbrännande vedspisar kan vara dyrare att köpa än traditionella vedspisar. Behöver regelbunden rengöring. Askan från veden måste tas bort regelbundet för att spisen ska fungera korrekt. Kan vara svårt att installera. Installation av en långsamförbrännande vedspis kan vara en komplex process som kräver professionell hjälp. Ventilation. Garaget måste ha tillräcklig ventilation för att säkerställa att röken från spisen kan ventileras ut. Brandskydd. Garaget måste ha en brandskydd runt spisen för att förhindra brand. Tillstånd. I vissa fall kan det krävas tillstånd för att installera en vedspis i ett garage. En långsamförbrännande vedspis är ett utmärkt val för att värma ett tragarage. Dessa spisar är effektiva, säkra och miljövänliga. Innan du installerar en vedspis i ditt garage är det viktigt att se till att du uppfyller alla grundläggande krav. Ahşap için farklı soba türleri mevcuttur. Ancak en popüler seçeneklerden biri uzun yanmalı ahşap sobalardır. Bu sobalar, yüksek verimlilik ve uzun yanma süreleri ile bilinir. Bu da onları garajlar gibi büyük alanları ısıtmak için ideal hale getirir. Bu takov ocakları, yüksek ısı çıkışları ve su ısıtma yetenekleri ile bilinir. Bu sobalar, garajınızda hem ortamı ısıtmak hem de sıcak su sağlamak için kullanılabilir. Kazanlı ve su devreli bu takov ocakları, garajınızda merkezi ısıtma sistemi kurmak isteyenler için iyi bir seçimdir. Uzun yanmalı ahşap sobanızı kendiniz yapmak istiyorsanız, bunu yapmak için birçok farklı tasarım ve plan mevcuttur. İnternette veya yapı marketlerde bulabilirsiniz. Kendi sobanızı yapmaya karar verirseniz, güvenli ve etkili bir şekilde çalışmasını sağlamak için doğru talimatları ve güvenlik önlemlerini izlediğinizden emin olun. Uzun yanmalı ahşap sobanızı yapmak için ihtiyacınız olacak malzemeler şunlardır: çelik saç barılar, ateş tuğlası, harç, ızgara kapı, menteşeler, cıvatalar, somunlar. Uzun yanmalı ahşap sobanızı yapmak için şu adımları izleyin. Sobanızın tasarımını ve planlarını seçin. Malzemelerinizi toplayın. Çelik sacı kesin ve bükün. Çelik sacları kaynak yaparak birleştirin. Ateş tuğlalarını yerleştirin. Harcı karıştırın ve ateş tuğlalarını birbirine yapıştırmak için kullanın. Izgarayı, kapıyı ve menteşeleri takın. Sobayı test edin. Uzun yanmalı ahşap sobanızı kendiniz yapmak zorlu bir iş olabilir,
Ancak doğru araçlara ve bilgilere sahipseniz yapılabilir. Kendi sobanızı yapmaya karar verirseniz, güvenli ve etkili bir şekilde çalışmasını sağlamak için doğru talimatları ve güvenlik önlemlerini izlediğinizden emin olun.